Idag så är det riktigt guldväder, det ser ni. Jag är totalt bara solbrännad. I alla fall välkommen till Präfs och idag så är det faktiskt Ritsimit. Och ja, jag tänkte faktiskt att vi skulle ställa ut bilen. En 32 som är rostfri, eller ja, rostfri det är lite grann. Men gott skick i alla fall. Allting är gott skick förutom batteriet på den här pärlan. Men i alla fall, vi har torkstöd, eller vad ska man säga, quick detailer till efter vi har spolat av bilen. Vi har ju keramisk på bilen nu. Video på det kommer. Vi har sån duk. Vi har vätska. Vi har GoPro-kamera ifall vi behöver det. Så jag tänker, allt vi inte har, det är en kall start. Så låt mig koppla på startkablar, för det har vi ju tyvärr inte löst, det batteriet. Så det, ja, låt mig koppla på det så drar vi en kall start. Nu är vi redo, men kommer vi hela vägen till Forköping från Habo på 150 km? Challenge accepted. Jag kör i 20 km i timmen, för det är omöjligt på att assaltera de här. Men de bakom, de ser en bil med avgasrör i mitten, då antar de att ja, men det är en sportbil och han är jätterädd för sin bil. Så när jag körde ut åt ena sidan, då följer alla andra efter. Så jävla roligt. Har det någonsin hänt er? Jösses, vad dålig väg det är. Jösses. Men i alla fall, vi är i Mullsjö. Vi har 130 km på bensinen. Och ja, jag hoppas att det räcker till Forköping. Jag jagar och kossar er. Nu vet ni att den är på slätta igen. Och jag jagar kossar och grejer. Jag är framme på, inte Ritsimit, men i Forköping. Men jag glömde visa hur det gick. Nu är det fulltanken. Men vi klarar oss på 80. Nu är vi här. Men tråkigt att vi inte fick 32 med tanke på att vi har R32. Men ja, vi lägger där den där och så säger vi att vi vinner nu. Eller någonting kanske. Bästa oputs kanske. Vi är här på Ritsimit. Det har jag nog sagt kanske flera gånger här nu. Jag har ingen aning. Jag får se hur jag klipper. Men i alla fall, vi är här och tja, spelar musik. Så jag vet inte hur mycket jag kommer filma och prata. Men vi får se. Det ska vara limbo i det sen. Så ja, det är nice. Jävla bra, vad heter det, att ha utanför Biltema. Döbra. Vågar man fråga om det är riktig marmor? Du kanske är det, du får våga köpa. Du som är så jävla händig, eller för fan riktig marmor eller? Ja, men jag köpte på Ikea ju det, och så tog jag sån tälj och började skala av så. Vi har ju Adam här, han har ju dekaler och han har ju alltid sagt att du måste ha gisärdekaler på bilen. Ja. Det är fan, vi sätter på det. Är du nöjd över ditt resultat eller?
Så jävla ballt. Du har gjort någonting. Jag vet inte om jag klippte innan eller efter det här nu. Men det vet jag, får vi se. Hur sitter i alla fall. Men det är lite mys här med Ritzi. Ja, vi ska se om Ritzi vill vi hänga med nu. Nu är det så här. Du har wrappat bilen. Ja. Ja. Vem har gjort den? Wrapchamp Mattias. Ja, Mattias vi känner ju. Ja. Det är bra. Mattias, men du, vad har hänt höger fram? Höger fram? Ja. Det är någon som har kört in i bilen tror jag. Nej, inte kört in i den. Men jo, det. Sparkat på den då. Men tänk på att man har wrappat svart och gul. Men vad fan har hänt där borta? Ja. Ja, jag vet inte vad som har hänt här. Vadå? Ja, det är ju ditchen. Ja, det får man ju tacka för då. Det var fint. Ja, det var fint. Ja. Diskret. Ja, eller hur? Det är bra faktiskt. Ja. Det är jävligt bra. Kolla, jag sa det. Det är bra. Det är snyggt. Ja. Jag sitter där och funderar lite. Men den kan man nog använda till fler saker, tror jag. Svar ja. Det här ser du absolut inte varje dag. Coupé. Golf. Eller något. Jag har ingen aning. Coupé-bubbla. Nej, absolut ingen aning. Jag googlade upp det. Och då var det någon 1600 coupé eller så heter det. Limbo King. I år igen. Vi kör Limbo här nu då. Möjligt och faktiskt. Och Static. Och kanske vinna. Jag tror fan eller att Sidviken kommer att vinna Static. Jag alltså. Tror att vi får hoppas. Ner med huvudarna. Det går. Jag kan ju säga såhär, golfen hade inte haft en chans. Det är ändå någon skrapmärken i alla fall. Nej, jag sjunger en gång det. Ryker kabben. Kan du få något mer sen? Ja, det går. Det går ju för fan i mer folk än. Hur känns det nu då? Men det var ju inte ens en utmaning. Alltså han är ihärdig. Det är alltså cred ändå. Ja, det funkar ju. Nu. Fan, de följer mitt råd där. Ni kommer ju vinna 100%. Ja, det är nog oklart. Oj. Alltså, ja. Det är tack. Hur många sitter vi här inne eller? Hur många bilar under? Det är för många här inne. 18 bilar. 3, 4 fram. 6, 7 har någon ner eller? Det är 3 skuffen också. 18 pers alltså. Tydligen 3 stycken här inne. Tyvärr har vi inte fixat det. Men ja, stora på den andra. Vinnaren andra året i rad. Ritzemitt 2023. Limbo. Vi behöver Miatarna står. Ja. Direkt efter deras, vad heter det? Limbo. Så drog de Random Kid Award. Det blir den här. Som Random Kid valde. Ja, det enda chansen jag har. Det är att varva lite. På juryns val. Nu ska vi gå in i den här. Dö heta bilen. Svart bil på sommar. Jisses. Så. Fy fan vart var här inne. I fan, undrar om bilen startar ens. Jo då. Oj. Men du, vad låter det? Det låter så jävla gött. Nej, jag har roligare än någonsin. Ja, vi får tacka för en super trevlig dag och jävligt bra väder hos Falköpingsborna Ritzi. Så vad tyckte du om den här videon? Den här kommer ju vara copyright strike något så in i. Så ja, det blir nog väl ändå tror jag. Det var en supertrevlig dag. Träffat mycket gött folk så nu bär det av hemåt. Så ja, tryck på följ
och ha en satans bra dag. Så hörs vi i nästa video.